Krönika, Bingolottos ändring efter att Lotta Engberg slutat, fruktansvärt stelt. Lotta Engberg kommer ta in allsången i Bingolotto i sommar. Jag har en känsla av att det kan bli fruktansvärt stelt, säger Hemtskrönikör Angelica Hedlund. Snart är det dags för Bingolottos midsommarsändning och i dagarna gick programmet ut med ett nytt besked, att Lotta Engberg kommer ta med sig allsången in i programmet. Eftersom Lasse ska leda allsång i sommar ska vi självklart kolla hur bra han är på att dra igång en publik, säger Lotta till TT. Förra året slutade Lotta som allsångsledare på Liseberg för att äntligen få lite ledighet. Helt rätt tycker jag eftersom hon hållit på i 2 decennier och absolut förtjänar en riktig sommarsemester. Men att ta med allsången in i Bingolotto-studion? Ja, där är jag aningen skeptisk. Medelåldern i Bingolotto-publiken är ganska hög och hade man velat sjunga allsång hade man nog åkt till Skansen istället. Jag har en känsla av att det här kan bli fruktansvärt stelt. Lasse Kronér är en av gästerna i Bingolotto på midsommarafton, och han är sommaraktuell med ett eget allsångsprogram på Tjolöholms slott. Därav idén att han ska få igång den bingospelande publiken. Kronér är säkert en fantastisk allsångsledare. Lasse på slottet, ska hans program heta och han kommer säkerligen improvisera fritt. Det blir säkert jättekul. Men att få igång publiken mitt under pågående Bingolotto-sändningen krävs högst troligt mer än tjo och tjim. Sitter man med i publiken är man förmodligen där för att spela bingo, inte för att scrolla med i svenska hits. Att Lotta Engberg gärna ser att allsång i Bingolotto ska bli en tradition är en lågoddsare. Men rent spontant känns de svårt, risken är som redan nämnt att det blir fruktansvärt stelt och pannkaka. Dock hoppas vi alla att Lotta Engberg har rätt i sin förväntan. Det kan inte bli bättre. Vi kommer att sjunga allsång rakt igenom. Våra gäster på plats kommer att vara huvudpersoner tillsammans med oss, och det blir bara sånger man verkligen vill sjunga, säger hon.